Jag heter Maria Wiman. Jag jobbar som lärare 100%. Jag har tagit ledigt idag för att få stå här. Jag vet inte vad mina elever håller på med just nu. Jag är högstadielärare, jobbar i Huddinge, i svenska och SO framförallt. Men just nu har jag fått underbara äran att få vara utbildningsminister. Och då ska jag ta tag i en hel del saker. Framförallt ser jag lite läskiga tendenser som politiker. Jag har sett både föregående regering och nuvarande regering prata mycket om hårdare tag i skolan. Vi ska ha jourskolor för stökiga elever. Vi lärare ska få avhysa elever från klassrummet utan att ens behöva förklara varför. Vi ska införa förväntansdokument så eleverna ska skärpa sig. Vi ska ha konsekvenstrappor. Det vill jag inte ha. Som utbildningsminister vill jag betona mjuka värden. Jag vill att vi ska ha mycket omkring personal i skolan som kan ge våra elever trygga korridorer. Vi ska jobba från grunden med relationellt ledarskap. Bort med avhysa elever och plocka bort buset från skolan, utan jobba från grunden. Se till att vi tänker långsiktigt. Vi ska inte dela upp vår verklighet i 4-årsperioder där vi hela tiden tänker på min egen mandatperiod och sen struntar i vad som händer nästa mandatperiod. Som utbildningsminister kommer jag att tänka långsiktigt, partiövergripande, så det blir det bästa för svensk skola, inte om i de här 4 åren utan för lång tid framöver. Jag är ju lärare i grunden och det kommer jag komma ihåg när jag blir utbildningsminister. Jag ska behålla kontakten med fotfolket. Jag ska vara i skolan jätteofta. Jag ska hoppa in och vikariera. Jag ska hänga i lärarrum. Jag ska prata med elever i korridorer. Jag ska äta pedagogisk lunch. Jag ska vara med min personal, min profession. Jag ska besöka skolan och lyssna lyhört. Jag ska också vara noga med att betona skolans demokratiuppdrag, för att vi kan inte ta vår demokrati för given alldeles uppenbart. Och tittar vi på skolans värdegrund så är den det finaste vi har, skulle jag säga. Och de första kapitlerna i våra styrdokument är absolut A och O för att vår demokrati ska fungera. Jag kommer betona för mina lärare där ute att det är viktigt med skolans demokratiuppdrag. Jag ska också lita på lärare, för det är något jag vet, så att lärare är sjukt ambitiösa. Och vi måste liksom lita på att de kan göra sitt jobb utan att vi ska införa fler diagnostiska prov, fler nationella prov, fler betyg från tidigare åldrar. Alltså det funkar ju inte. Om jag som utbildningsminister ger lärarna förutsättningarna så kommer de att göra sitt jobb. Jag kommer ta bort betyget F. Herregud, jag ska införa en bred betygsskala från 1 till 5 där man faktiskt kan komma in på gymnasiet även om man inte har E i alla ämnen. Som det är nu så sänks 15% av våra 15-åringar ut från vidare utbildning. De hamnar i utanförskap när de är 15 år. Det är inte rimligt. Det är något fel på vårt betygssystem. Min elev Alve sa en gång att skolan är som en, ursäkta, jävla skokartong. Han tyckte att han kände sig instängd. Det var svart och mörkt och det var inga fönster i skolan. Han tyckte att det var som döden. Så ska vi inte ha. Jag ska öppna upp locket på skokartongen och släppa in skolan i omvärlden och släppa in omvärlden i skolan. Skolan ska inte vara en stängd byggnad utan en del av samhället på riktigt. Jag vill uppmuntra lärare att se skolan som en öppen process där eleverna kan vara med och påverka. Det kan inte vara så att vi stänger in våra elever från 6 års ålder till 18 års ålder och sen ska de ut och ta över världen. Vi måste se skolan som en del av världen här och nu. Och det måste jag som utbildningsminister betona. Också ska jag betona motivation mer, för att skolan måste kännas relevant, inte bara för oss lärare utan också för våra barn som befinner sig i skolan. De kanske inte förstår varför de måste lära sig allt om stormaktstiden eller periodiska systemet. Där måste vi lärare bli bättre på att betona och få eleverna att förstå varför skolan är relevant här och nu. Och där tror jag att jag som utbildningsminister kan göra skillnad. Det här med skolplattformar är all ära, men chilla gorilla lite med det här. Vi måste inte hela tiden, varenda sekund av vår vardag, dokumentera allt vi gör för att eventuellt ta ryggen fri om vi skulle vara ifrågasatta. Det går inte. Som utbildningsminister måste jag tilltro till professionen och jag måste se till dem att sluta skriva ner allting ni gör hela tiden. Det är okej, jag litar på er. Och skolan måste få kosta pengar. Jag ska skjuta till så mycket resurser, för att det är jättedumt att spara in på skolan. Det kommer vi förlora på i framtiden. Om vi lägger mycket pengar här och nu så kommer vi få tillbaka det när våra elever kommer ut som friska, kunniga, motiverade unga vuxna, så de kan betala tillbaka till samhället. Skolan måste få kosta, vi kommer få tillbaka. Och i och med det så måste också skolan ha utbildade skolbibliotekarier och bemannade skolbibliotek. Vi kan ju inte hålla på och förfasas över hur lite våra unga läser när vi samtidigt inte har skolbibliotek på mer än hälften av Sveriges skolor. Herregud, det hänger ju ihop. Det ska in med mycket böcker i skolan, för det är klart de läser om det finns böcker. Annars är det jättesvårt. Och med det sagt ska det också finnas läromedel till alla. Det är ju inte klokt att vi är så många skolor där ute som saknar läromedel.
att vi lärare ska sitta och liksom tillverka eget läromedel på söndagskvällen varje vecka. Det är galet. Det är klart att det ska finnas digitala och analoga resurser för alla ungar i svensk skola idag. Och det ska inte ligga på den enskilda läraren eller huvudmannen. Jag vill också betona vikten av att lyssna på våra elever. Den här tiden när vi såg våra barn som tomma kärl som skulle sitta i klassrummet och bara fyllas av vår oändliga visdom, den är ju förbi. Våra elever har ju tankar och åsikter och erfarenheter och talanger som vi lärare måste ta tillvara på. Och det tänker jag att vi måste betona ännu mer. Och det ska jag göra som utbildningsminister. Jag ska sluta prata i floskler. Jag ska sluta säga saker som att så här, lärare är superhjältar och läraryrket är ett kall. Och, för det är inte sant. Det här är ett jobb som allt annat. Vi måste sluta se på lärarkåren som någon slags liksom, Moder Teresa. För det är vi inte. Vi är vanliga knegare. Vi måste ge professionens status genom att ge dem tillit och inte prata i floskler. Jag ska införa den berömda uppskatta din lärare-dagen där man faktiskt ska skicka ett mejl, obligatoriskt mejl till någon lärare man någon gång har tyckt om i sitt liv, där man ska berätta vad den här läraren gjorde för det här barnet eller för en själv. För det behöver vi höra. Vi får så mycket skäll överallt, så den här uppskatta din lärare-dagen, den ska vi verkligen fira genom att få beröm. Jag ska titta på Astrid Lindgren och jag ska tänka på när hon säger ge barnen mera kärlek och ännu mera kärlek, så kommer folkvettet av sig själv. För att jag tror att det är det handlar om. Inte om hårdare tag och kavla upp ärmarna och skicka ut de stökiga eleverna. Vi behöver jobba med hjärtat i svensk skola. Mycket mer än vad vi gör idag. Och vi måste få tid att göra det. När min elev Adam blev intervjuad av ett mexikanskt filmteam en gång sa han så här: tänk stort. Tänk väldigt stort. Tänk rymden och sen lite till. Och sen det gånger ännu mer. Tänk så stort du kan tänka. Det där ska jag fortsätta inspireras av. Det där citatet och alla andra kloka elever jag har haft under åren. För det är något jag vet är att tonåringar är svinsmarta. Ofta mycket smartare än oss vuxna. Och det ska jag ta med mig under min tid som utbildningsminister. Alla kloka elever jag mött under åren och allt de har lärt mig. Och det tror jag att jag kommer att ha mycket stor nytta av. För man får inte glömma bort de här barnen som är tänkande, kännande varelser. Och med det säger jag tack för mig.